Veteranerna och anhöriga, mina damer och herrar, jag vill understryka också från Veteranförbundet ett varmt välkomna. Det är trevligt att se så många här idag. Och ni får gärna fortsätta berätta för era vänner om eftermiddagen så att vi kan öka antalet urfrågor. Precis som Lisa sa, idag är vi samlade för att uppmärksamma FN-stadgan som trädde i kraft den här dag 1945. Då FN bildades som en internationell freds- och säkerhetsorganisation efter andra världskrigets slut. Varje dag, året runt, sedan snart den dagen, har omkring 70 000 svenskar färdats ut i världen, ofta med FNs flagga på armen, för att vara en del i FNs fredsbevarande insatser som alltså Dag Hammarskjöld startade. Hedersvakten avmarscherar. Dags för ljusceremoni. Veteranvänner, anhöriga, övriga som har samlats här idag. Mitt namn är Annika Engblom. Jag representerar Sveriges riksdag som ytterst är de som beslutar att skicka iväg er och svenska kvinnor och män på dessa insatser. Många gånger med livet som insats. För mig så har jag det kärl där vi har namnen på alla de som aldrig kom hem ifrån sina insatser. Och för dem och för den som skänkte den här fantastiskt vackra basken på mitt huvud, som är den vackraste gåvan näst mina barn som jag har fått, så vill jag hedra alla er. Ett stor ära och respekt. Stort tack. Och vi med en